kväll ska vi säga efter en lång dag. European Day of Pretty Music firar vi idag med först en hel dag på Stockholms centralstation ifall några har passerat där tidigare. Och nu kommer vi slutligen till denna kulmen. Hör ni fram? Med Aurora Bachianis, en specialkomponerad konsert just detta ändamål, denna kväll, där vi kommer att lyssna på fantastiska musiker såsom Gunnar Idenstam, Johan Hedin, Erik Rydewald, Niklas Rosvall, Ida Medel, Bjurod och Bjurod Tysta och en vokalkvartett. Jag ska meddela att den här konserten går faktiskt i direkt sändning, inte bara i Sverige utan i EBU, det vill säga att den går direkt i flera europeiska länder, varför speciella regler tillämpas. Och jag måste be er därför att inte applådera under konserten, absolut inte applådera, men gärna efteråt. Mobilerna ska vara fullständigt avstängda. Och det är väl det viktigaste. Sen ska ni njuta er tillbaka och njuta givetvis. Denna unika mix av svensk folkmusik och musik av jubilären Johann Sebastian Bach som fyller ikväll 330 år. Om en liten stund så ska Sveriges Radio ta över och jag kommer att be musikerna att förflytta sig upp på scenen. Jag ser att de kommer där, Gunnar. Och att ni får jättegärna komma fram och kliva upp på scenen. Varmt välkomna en gång.